Det är ju så att olika åtgärder har olika effektivitet när det gäller smittskydd, men också väldigt olika kostnader. Och det gäller att försöka fokusera på de åtgärder som då har stor effekt från smittskyddssynpunkt, men som inte har onödigt stora ekonomiska kostnader. För att kunna hitta sådana, då behöver man både smittskyddskompetens och ekonomisk kompetens. Så att det är lite oroväckande att inte det sker mer samverkan mellan de här typerna av kompetenser i Myndighet Sverige. Hela det här avsnittet av Sveriges viktigaste podd, Trygghetspodden, hör du på trygghetspodden.se.